Här är också ett test. Är du redo för den stora kärleken? Ja! Test! Ge mig! Så jag lär ju bli ett rungande nej, men i alla fall. Annars har jag en tips på hur man ska ha en sommarromans. Här från Cosmo. Ja. För dig som är singel. Flirta skamlös med killen bredvid dig på bussen. Hångla med en okänd man och säg till din sommarflirt att du är kär i honom. Det känns inte som ett bra sommarromanstips faktiskt, tycker jag. Det känns lite oroväckande. Men. Det är ju... kan ju funka. Är du med? Är du redo? Ja! Åh, så är det så här jobbigt så bara, ett A lika med Z. Jobbigt. Vad innebär en pojkvän för dig idag? A. Någon som verkligen kan vara lycklig tillsammans med dig. B. Någon som älskar mig obegränsat. C. Någon som gör att jag måste kompromissa med mitt liv. Är det de enda tre alternativen? Yep. Så det går från typ två ganska positiva till en jättenegativ? Yep. Ja. Alltså, jag tänker ju den här att man måste typ ses. Eller man måste typ smsa varandra hela tiden. Känns ju lite negativt. Eftersom jag aldrig har pengar på mobilen. Mm. Sådär. Och eftersom jag nästan 50% av tiden inte lyckas svara i mobilen så blir det lite jobbigt. 50%? Jag är optimistisk. Men det är ju inte så jag ser att en pojkvän är. För om jag skulle ha en pojkvän så skulle det ju vara en som inte hade av sig så mycket. Ja, men vad är svaret? Vad var den där B? Någon nej, den var inte bra. Någon som älskar dig obegränsat. A, vad var A? A-let. Någon okay. Som jag verkligen kan vara lycklig tillsammans med. Ja, vi kör A. Mm. Fråga två. Ja, vänta. Ditt ex har en ny flickvän. Hur reagerar du? Jag mår jättedåligt. Nu är jag helt ensam. Det. Jag blir verkligen glad och ledsen. Men jag blir peppad att träffa någon själv. Se. Jag blir glad för hans skull. Äntligen kan han gå vidare. Det är det typ mänskligt att någon blir. Alltså, jag säger B. Du är ute med dina tjejkompisar. Ja. Du slutar kvällen. Mm. Ja. Sluta. Jag har haft kul med mina kompisar, flirtat med killar och bytt nummer med den absolut snyggaste i baren. Du måste vara den absolut snyggaste i baren. Men jag står här. Okej, okay. Jag är inte den som säger emot Cosmopolis då. B. Gud bevara mig väl. Ja. Jag har haft kul med mina kompisar, flörtat och kanske bytt nummer med någon som jag har haft en rolig diskussion med. C. Ja. Jag har gått hem med en ny kille eller gått hem själv och känt mig ensam. Vänta. Gått hem med en ny kille eller själv, men man har ändå känt sig ensam. Även om man har gått hem med en ny kille. Nej, alltså du har gått hem med en ny kille. Eller så, så känner jag mig ensam. Okej, så det är två skillnader. Mm. Nej, alltså det är samma svar. Fast när man... Nej, men det står. Det är hopp. Jag känner att det är lite fattig alternativ här. Mm, men vad svarar du? Vad var det där med rolig diskussion? Det var B. Jag säger vi B. Du har haft kul. Ja, men det brukar ju stämma. De har ingen sådär alternativ, bara försvinner. Iväg. Tappar bort sina kompisar, men de är kul ändå. Alltså det kanske är B i och för sig. Ja. För då har jag ju någon konstig diskussion. Ja. Du har varit på dejt och killen ringer inte efteråt. Vad gör du? A. Ringer av någon av ringer någon av de andra fem dejterna. Du har i telefonboken. B. Ja. Blir ledsen och känner mig ensam och dumpad. Gud, det kan ju självömkan. C. Ring själv upp och föreslår en fika. Så hör du ju A. Du är tillsammans med en kille och ska planera semester. Vem bestämmer vart ni åker? A. Han. Jag skulle få dåligt samvete om jag bestämde. Tjena! B. Vi bestämmer tillsammans såklart. C.
Jag är en grym semesterplanerare. B. Okej. Ja, du bestämmer helt själv. Som så Iron Lady. Ja. Du får ingen mjölk på semestern heller. För jag fick inte skolbarn i England när jag var där. Fan. Vad? Ja, Margaret Thatcher. Vad är det värsta med att vara singel? Oh. A. Att inte ha någon att dela en trist söndagkväll med när kompisarna är upptagna. Det finns ju jättemycket kul att göra på söndagar. Ja. B. Att jag känner mig så oälskad. C. Det är inte så farligt. Möjligen. Möjligen att längta efter någon att vara kär. Kanske. Säger väl C då. Av dem där. Exakt. Fast det är ju lite mer att man känner att man borde vara kär. Fast det alternativet fanns ju inte. Så då tar vi så. Det är bara tråkigt.